Fenster. Fenster. Höger. Höger. Vänster trångt. Vänster. Höger. Höger. Vänster. Höger. Vänster. Höger. Vänster. Upp höger. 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 Vänster. Vänster. Höger. Vänster. Höger. Höger. Vänster. Vänster, höger. Vänster. Vänster. Höger. Ta vänster. Höger. Vänster. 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 Höger. Vänster. Höger. Vänster. Höger. Höger. Vänster. Vänster. Höger. Vänster. Vänster. Höger. Vänster trångt. Vänster. Höger. Höger. Vänster. Höger. Vänster. Höger. Vänster. Upp höger. Höger.
Hugga. Hugga. Vänster. Höger. Vänster. Vänster. Höger. Vänta, kulen för fan. Vänster. Vänster, höger. Vänster. Vänster, höger. Vänster. Höger. Chikani, vänster. Höger. Trångt höger. Vänster. Vänster. Höger. Höger. Vänster. Höger. Höger. Vänster. Höger. Höger. Vänster. Höger. Vänster. Vänster. Höger. Höger. Vänster trångt. Mål sen, va? Ja, det är mål nu. Vänster. Vänster, sen är det mot mål. Vänster. Vänster. Fan, skrattar du åt? Jag pallar inte. Du kör ju som en idiot.